Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer, och Karlstad Racketcenter. Nu är utomhusbanorna öppna. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Och, vi sitter i Löbbers arena här och fått ett besök av Färjestads huvudtränare Johan Pennerborn. Välkommen! Tack så mycket! Hur ser dagarna ut nu här i maj? Ja, man kanske skulle kunna tro att det är lata dagar men eh, lite halvlata får nog det att de är. Det är inte samma eh, full fart som under säsong utan det är lite mer låg värv och vi, vi ligger i förberedelser och planering. Och, men för killarnas del så är det full fart. De ligger på två pass per dag här. Och så där är det full fart. Hur ofta är du där och kikar till honom? Ja, jag tror de här första ni vill vila sig lite från er nu för det kommer från mycket mer till vintern ändå? Eller? Ja, jo, men så är det ju. Helt riktigt. Så jag har nog varit där lite för mycket tror jag. Så jag ska försöka hålla mig undan lite. Mm, Köping kommer du ifrån och där. Var det hockey direkt som gällde för dig? Ja, det var, det var min farfar som tog med mig ner på Christine Lunds IP som det heter. Så att, eh, jag började med, med ishockey där och, och så var det fotboll. Så det var ju de två aktiviteterna som var bredast i, i Köping. Och Köping är ju en, en, en liten industristad med mycket hockeykultur. Så att, eh, Westmania som det hette på den tiden var ett klassiskt division lag under, under elitserien. Så, ja, där är jag fostrad, och född och uppväxt. Och då lärde du känna till alla hockeyställen i Värmland också för då, då mötte ni lagarna härifrån? Ja, först på juniorsidan när man kom upp. B-junior B sa vi på den tiden, idag heter det I18 och I20. Men då hette det B-jun och A-jun. Så ja, vi kunde ha Arvika en lördag borta och sen kunde vi fara till Grums på söndagen med b Så det var ofta besök i Värmland. Mm. Och några säsonger där men sen var det, vart det Sunne då. Och jag har ju tittat och en gedigen hockeybakgrund. Det var 392 division 1 matcher fick jag ihop när jag kikade på elitprospekt Det har varit hockey hela tiden. Ja, jag har ju alltid... Jag tror egentligen har spelat under i gamla divisionen som det var då. Så jag gjort någon säsong när det döptes om till Allsvenskan. Så jag har egentligen spelat eh, under högsta nivån i landet eh, i hela min karriär. Eh, Kombinerat det med jobb och så. Men ishockeyn har... Eh, dels har det varit jäkligt skoj att spela och eh, ja, skapa all samhörighet och gemenskap som, som det blir i en lagidrott. Och, Trist är väldigt bra i i många år. Vi var ett, ett gäng som var där i ja, säkert 8-10 år ihop och satte en bra kärna. Och det fick också föreningen att växa och A-laget tog steg där också. Det var det inte tufft att både jobba och, och spela hockey på kvällarna och resa? och så där. Det är ju många som inte orkar hålla på lika länge som dig. Var det är många som hoppade av på, på vägen? Ja, men det är säkert vissa som känner att man kanske ja, prioriterar annat i livet och att man går på studier eller satsar på sitt yrke. Om det är ett annat civilt yrke då. Men Men ja, jag vet inte. Jag tror passionen och kärleken till sporten som sådan har gjort att man... ja, Det är jäkligt kul att spela och jag tror att det är det som har gjort att man har fortsatt. Liksom. – mm. Och sen då ganska naturligt då, att du fortsätter och och bli tränare också då i, i Sunde? Ja, egentligen så fick jag ganska... Det är många år sedan, men jag var med på hockeyskolan, bengt Åker som den hette från början och, och gjorde den långa vägen där med, med veckor på sommaren. Så. Men jag, hade, jag gjorde aldrig något sånt där direkt tränaruppdrag men jag fick en fråga och, och, och bli TV-puckstränare för Värmland. och jag skulle faktiskt ha varit ihop med Sam Hallam men då tror jag han fick frågan och, ta över uh, något lag i Bofors i den i organisationen. Han var ju då. och På den vägen så startar mitt... Jag uh, alltid sett mig själv som ledare på något vis. Men just uh, ishockeytränare, ishockeyledare. Där föddes nog den tanken på riktigt. Mm, – och sen så var du till Leksand också. Du blev lite headhuntad där. Och, uh, på, på ungdomssidan där då. Leksand är också klassiskt. Ja, ja men det är en jättefin förening på alla sätt och vis. Eh, som jag tycker hör hemma i SHL och, och hoppas de en, en vacker dag tar steget tillbaka dit. Vi pratar om eh, att, att kombinera ishockey på, på lägre nivå kombinerat med arbete. Och det är väl egentligen den som är, det är väl den strävan som, som alla idrottsmän och kvinnor har. Och jag tänker på vi har några exempel i våran, i våran trupp. Alexander är den som har gått en lång väg. och Från starten kombinerar kanske sitt ishockeyspel med jobb och sen mm. strävan, strävan mm. för att nå någonstans. Ja, apropå Leksand så är det väl där de är. Mm. – Sen vart det Grumstad och hockeygymnasiet och, och lite där. Då. Innan det blir Färjestad här och det blir U16 hette det väl? – Precis. – Där har du det är ju gått en del bra killar genom det, det systemet. Ja, nej men, dels så är det väl bra ungdomstränare tidigt i Färjestad som har haft de kullarna som jag då sen fick ja, privilegiet att ha på U16. Så bra förberedda kullar, bra grundligt utbildade. Och Sen så har väl jag tillsammans med andra adderat fler komponenter på, på de här kullarna som nu är i vår, våra juniorsystem och även börjar ja, synas allra högst upp. Då, då tänker jag på Fabian och... Olle till exempel. – Olle Eriksson Ek, Fabian Zetterlund. – Ja. Mm. Uh, Mikael Hedlund som nu, vad jag förstår, blir rekryterad till Västervika också en kille född 99. Så att, ja, bra årgångar. Inte något ont om de som är födda 98 eller äldre. 97 var ju också en bra kull. Men uh, visst finns det bra potential på 99-00 kullen som, som kommer. Ja. Sen kom ju den här frågan. Då. Jag blev chockad. Jag visste ju inte så mycket om... om ja, jag, ditt namn är ju... Alla som har följt hockey har ju sett ditt namn i olika sammanhang hela tiden. Men att du skulle ta över... Ja, först blev du assisterande då i, i A-laget. Hur var den tiden? Då var du bakom Leif. Ja. Då tog Leif all press och allting. Ja, eh, nej men jag, alltså om man ska göra en lång historia kort. Så Peter Johansson som tyvärr inte är med oss längre. Han ringde mig i januari ett år och frågade om jag ville komma in. Komma till Karlstad och börja utveckla fler individer. Han tyckte att det saknades. Och på den vägen var det. Och sen jobbade jag ett par år då på juniorungdom. Eh, och sen kom eh, frågan om assisterande och fick väl någon liten hint kanske också om vilken plan hade för ja, just mig. då. Mm. Och, ja, jag har alltid jobbat så att där jag är där brinner jag 100 och där går jag 100 för uppdraget. Jag sa det är det här eran önskan och jag känner också att det känns eh, rätt. Då kör vi. Mm. Så ett år då där som assisterande ihop med Leif och Ante och även Masken. Mm. Och sen då så kommer det här när du skulle bli huvudtränare. Det har ju varit jättemycket tränare här genom åren. Jag själv har ju följt detta lag och hela mitt liv. Och um, kommer Johan Penneborn. Uh, det gick inte att säga nej där. Jag menar med din hockeybakgrund och allt du har varit och levt för hockeyn så många år och får den chansen. Nej, det är klart. Uh, det, det är ju, det är ju en, det är ett, det är ett privilegium på ena planhalvan. Sen på den andra planhalvan så finns det faktiskt många andra eh, aspekter. Det finns en kravbild och det finns eh, önskan om saker. Och det, det är ju faktiskt Karlstad och det, Jag tror inte jag behöver nämna så mycket om torg och Nej. medaljer och finaler. Och, men vi är ju också i en väldigt spännande process och det gjorde väl att när frågan kom så kände jag väl att ja, eh, ja, fick gå något varv först. Så, men eh, samtidigt när man, om man försöker flytta ut utanför USA och titta vart det är Färjestad, vart är vi på väg och i den processen som vi ändå är inne i. Vi har gjort det ett år nu och går in i år två. Så, ja visst, kanske lite oväntat men samtidigt som Färjestad har jobbat tidigare genom åren så har man ju hämtat och rekryterat ledare även internt och en styrka i sig. Så mm, där, där är vi. Mm. Eh, för att eh, det gäller ju att känna att man har ett bra stöd och det, när man går in i, i ett sånt jobb. Jag, jag har sett, jag har intervjuat jättemycket tränare genom åren och jag har ju sett både när det har gått dit och det har gått jättefort dit. Va, och, Kände du att du hade stödet också då på ett, ett bra sätt när du tog uppgiften? Ja men det har jag känt eh, mm. från, ja, från egentligen där jag fick en avsiktsförklaring. Att vi, vi har tänkt dig som ny huvudtränare i, i Färjestad en, en vacker dag. Och... Så det, det har jag känt 100 tillit. Eh, och... Ja egentligen inte mer än så utan vi är, vi är på en jättespännande resa. Och har tagit några steg tycker jag framåt den här säsongen som vi har lagt bakom oss. Och just nu är vi förberedda för att ta, försöka ta en fler steg. Det är en klassisk legendarisk, jag ska inte säga namnet på det, men en fotbollstränare så det är bättre om bättre ledning än att ha bra spelare. Så för då klarar man sig liksom och har tid att jobba med laget. Ja, men tittar du på eh, lyckosamma organisationer, företag, idrottsföreningar som har haft eh, kontinuitet och bestämt sig för att det här tror vi på och då går vi 100 procent för det. Där. I så lång tid också. Då, oftast så får du ju en kontinuitet. Man brukar prata om att starta upp och bilda ett företag. Det kan ta fyra, fem år innan det verkligen har börjat ge frukt. Och det tycker jag också Färjestad, om man tittar tillbaka genom decennierna, att de har, de har stått för det här och de står för det än idag. så att, ja och så skulle du bygga vidare på den här nyare offensiva isocken? Där, där tilltalar det också antar jag? Ja, jag tycker väl att någonstans så tycker jag om spelet som sådant. Och det är väl en filosofi jag har också. Att, att det är ett spel, ett bollspel i grunden fast det är med puck då. Men... Ja, jag älskar spelet egentligen. Sen betyder det inte det att jag inte tycker om att det ska vara fysiskt och tufft och hårt, rejält. Och... Att man ska kunna stänga matcher när så och krävs. Och, och, men ja, absolut, ett kreativt spel. Och egentligen så bygger ju det på att man, att man har pucken istället för att inte ha den. Och där tycker jag vi har svängt... Eh, jag hoppas i varje fall att vi har svängt bilden på ett Färjestad som inte backar av och väntar på misstag utan är mer företagsamma och ta tag i frågorna själva. – Jag har uttryckt mig lite grann så här att laget är lite, lite framtungt då kanske. Ja, en bra beskrivning. Försöka få... Och uh, så tänker jag, vissa matcher, jag kommer ihåg en sväng när ni var uppe på turné. ni spelade Luleå-Skellefteå, det var någon match här, ni, ni leder i andra och det är inte mer än en halv minut kanske kvar period men ni går in för att anfalla ändå istället för att lyfta ner och stänga den perioden. Uh, är det någonting, har du, du har gett allihopa möjlighet, kögrabbar grabbar, ni, plocka av lite grann av det här säckpunktsbältet du kanske har haft på sig ibland tidigare? Ja, jag tänker, så alltså, om man börjar lite, tittar ut lite större perspektiv, så att lära känna människor det tar tid. Det gör du inte på en månad eller ett kvartal, utan det kan ta ett halvår, det kan ta ett år innan du verkligen har börjat lära känna människor. Och för mig, jag ska egentligen lära känna ja, 25 nya spelare eh, och sen byts du ut några och då ska jag lära känna några lite extra, år två till exempel. Och, när man lär känna en spelare på riktigt, då är det enklare också att nå fram. Och någonstans i den här fasen som föreningen har varit, så tänker jag att eh, det är bra om vi, om vi startar bra så att säga. Att vi, att vi får ett, en skjuts i det. Och därav så har vi pratat mycket om att våga. Det är helt okej okay att och liksom våga och, och även våga göra misstag och, och få misslyckas. Sen är det ju självklart så när man står där i båset så biter man ju sig själv i tungan att nej, inte i det här läget. Utan vi pratar naturligtvis om balans och får och balans i matcher och så. Jag minns de här matcherna du nämner. alltså Jag tror att det är Skellefteå borta. Vi led med 4-2 med 1-36 kvar. Tek i egen zon. och med mål utifrån stark kant. Så att, det är klart att man vill putsa bort de där sakerna. och Det är någonting vi ska göra också. Men du ju hela tiden pressen har varit på för om att vi är inne i en process där och du har ju kunnat luta dig mot det också då att ni är inne på något nytt. Va? Och Nytt spelsystem och ett nytt gäng. Och... Ja, jo och, och det är ju egentligen fakta. Det är därför ja. ja, det, där det är och, och, och det, det är ingenting som jag personligen... Det, det har varit lite trygghet i det också på samma gång att ni, ni har varit där? Ja, jag menar det är väl ingen kanske som har Ja, såga han vid fotknölarna om vi har landat på en tionde plats eller åtta i serien. Eh, vad vet jag. Men, eh, internt alltså, vi har ju höga krav på varandra mm. både i vardagen och i matchsituation. Vi mäts ju ja, två till tre gånger i veckan. så att, eh, Det råder inga tvivel om att vi, vi vi vet vart vi är, vi vet vart vi vill gå och, och vart vi vill landa. Så att eh, kravbilden internt den, den, den finns definitivt där. Och, eh, vi tog steg tabellmässigt, eh, vi landade in på en fjärde plats, eh, vi, vi, vi vinner två kvartsfinaler mot Skellefteå där vi egentligen ger bort eh, ja, jag tycker att vi kanske ger bort en eller två av de två första hemmamatcherna, alltså match 1 och 3. Och ja, när vi sitter här och nu, 8 maj vilket datum det än är, så, så det gnager fortfarande och det fortfarande. Jag tänkte att jag skulle komma till det lite senare. Men första riktiga kanske det var tufft för er, det var framåt december, januari. För då under hösten hade ni inte fått någon sån här längre svit av förluster. Oftast så klarar man sig i SHL om man förlorar två, tre, kanske fyra matcher. Men börjar det bli sex, sju, då börjar det å, åka neråt i tabellen. Men ni hade ju en tuff period, man då startade ni den med sex poäng borta i Karlskrona på, en, på ett dubbelmöte och så avslutade ni den dåliga perioden också med två vinster mot Karlskrona. Så just däremellan, det, det var egentligen den största minikrisen ni hade när, ni, när pressen var på lite grann. Hur kände du där? Ja, ni fick ju inte, inte poäng då. Nej, po poängutdelningen var skral helt enkelt. Mm. Uh, och Det är ju egentligen där betraktaren ser. Ja, vinner där och så inga poäng och så vinner där. Men Tittar vi till spelet så efter Karlskrona så vi åkte hem därifrån med en, med en, en bra känsla. Vi spelar en väldigt bra ishockeymatch mot Växjö men gör vi gör alldeles för enkla misstag och förlorar en match med 5-4. Vi har, Jag tror vi har 4-4 på tavlan och, och spelar numerärt överläge när, när vi ställer till det för oss helt enkelt. Så vi fortsätter spela bra mot Växjö, men ja, för att tala klarspråk, vi, vi, vi går bort poäng där. Vi spelar jättebra nere i Linköping på lördagen efter Växjö-matchen. gör en, Väldigt bra första period. Eh, samma sak där, hämtar upp till 3-3 i Linköping men förlorar i, i slutskedet av matchen där vi drar på oss någon ja, mindre, mindre bra utvisning. Eh, sen i Mora, hemma sista där, då, då har vi inte bensinen kvar utan då hade vi tömt ganska bra i, i depåerna. Spelar ganska okej okay hockey mot Malmö här hemma. Brynäs borta på annandagen, nej inte bra. Malmö hemma, helt okej, okay, får en poäng. Ner till Växjö igen, förlorar 3-0. Inga fel på den insatsen, men inga poäng. Och sen då Frölunda hemma tycker vi var tillbaka rejält och gör en riktigt bra match. Men förlorar i sadden om jag minns rätt. Och sen det, vänder det, det, HV borta tror jag. Ja, det märks ju när ni spelar den här typen av ishockey, är det inte ni... Har energin för dagen, då märks det ju ganska väl. Då. Det, det kanske var det några gånger strax innan uppehåll att ni hade kräma ur mycket då. Ja, men resultatet på det tror jag vi fick i Moramatchen mm. där. Eh, innan, eh, alltså rent eh, energimässigt så, så fanns det där både mot Växjö och Linköping. Eh, det är jag helt säker på. Men eh, Mora just då var det tomt. Och, och då tror jag vi spelade lördag Torsdag, lördag, söndag och ja, tuffa bataljer mot både, både Växjö och Linköping. Och sen är det så surrealistiskt förstår du, att då när vi tittar på Moramatchen, statistiskt faktamässigt, där vi får ifrån vårt videosystem här uppe i arenan. Då har vi den grönaste matchen av alla 52 mm, omgångar. Mm, mm, mm. Förlorar med 4-2. Hur tror du spelarna uppfattar dig då som tränare? För du, du verkar ju vara ganska lugn. Jag såg någonstans att du det sagt Jag kan bli riktigt förbannad någon gång. Men, eh, du ger dem ändå... Eh, det är inte som den gamla av tiden man säger så att du spänner öga i dem hela tiden. Utan du, du har en bra dialog med spelarna. Är det så? Ja, jag tänker att... Eh... Jag hoppas att det, det är Inte så mycket knytnäven menar jag. Utan... Nej, det, nog kan det vara alltså, hela handen och tydlighet. Så, det, mm. det, det vet de om killarna. Så. Men jag tror att alltså, ledarskap egentligen det handlar om att få sin omgivning att växa. Mm. Så det är egentligen hur du behandlar en eh, krukväxt eller en blomma du har. Mm. Du lär att knoppa något löv ibland och du lär att ge lite näring i form av vatten, och, och, och syre och ljus och sådär så att eh, Ungefär så tänker jag. – Spelare som du tycker har gjort stora framsteg under vintern då, som du känner? En spelare som bara blir bättre är Jocke Nygård och den får du ha kvar till nästa år också. – Ja, nej, men Jocke tror jag varje SHL-tränare skulle liksom, ja. Ja, varsågod och kom. – Jag kommer ihåg när han kom fram, och han är lika bra på skridskorna han har svårt att få in pucken kanske då. Men han har ju adderat saker varje, varje år nu. Ja. Ja, och det, ja, han är ihärdig också. Han har eh, börjat tänka mer och mer hur han lever, hur han äter, hur han tränar och så. Och sen med små verktyg i vardagen har han förbättrat sitt målskytte också. Så. Ja, han blir mer och mer professionell, Jocke. Mm. Gick ju in i den här säsongen med honom och Ryno som eh, de två främsta spelarna. Men sen så ändrade du lite grann här under hösten. när Du hade otur skador på Alexander. Och, då blir det diskussioner direkt. Vad tänker du när de pratar med runt hur du tänker på laget? då? Ja. A, a. <laughs> för, för det, det var någon som skulle hitta det felet där när de förlorade matcher. Då. Det kanske du kommer ihåg? När ja, ja, du andra lite? Ja, jag, alltså, oavsett om jag är jag vet inte om man säger medlem eller i de här sociala flödena för där florerar det mycket vad jag förstår. Jag är inte med i det utan jag nås inte av allting. Och jag läser ingenting heller i sådana kanaler. Men jag, jag får, har ju en omgivning som ibland berättar ja. vad folk tycker och tänker. Ja. Ja. Men jag tror att någonstans så får vi ändå begränsa oss. Att I det här fortet, varsågod och kom hit och, och supporta oss. Sen får nog jag tillsammans med mina kollegor hålla i taktpinnen. Om ja. hur vi ska, ja, mm. Ungefär så tänker jag. Mm. Eh, men sen är det väl ingen hemlighet att vi vi hade en önskan om att behålla en line som var väldigt framgångsrik för oss för två säsonger sedan. Och sen adderade det med någon fler line med, ihop med Dick, ja, Rasmus och, och nu var det Lindqvist, va. Så jag tycker vi, det gjorde vi även om vi tragglade lite med, med Ryn och Nygårdlinen där. Och sen skador kom det in i lite fel tidpunkt och så sådär. Men jag vill ändå backa tillbaka till den frågan du ställde om vilken spelare eller vilka tycker du har tagit rejäla kliv? Mm. När vi sitter i efterhand och utvärderar och analyserar säsongen. Så är det väldigt, väldigt många spelare i Färjestad BK som har gjort sin mest framgångsrika säsong. Om man tittar på ren fakta. Statistik, mål, poäng, puckinnehav och så. så att, ni har ju gjort mycket mer mål nu än vad ni har gjort tidigare. Det var ju några år sedan här, det var ju knappt två i snitt. Ju. Ja. Nu, nu, men det, det har ju med att ni vågar släppa av och ni spelar det spelet ni gör. Jo, och det var ju en av faktorerna som vi gick in med att vi behöver förbättra vår offensiv, vi behöver bli bredare. Ja, men det blev vi. Samtidigt som vi gör det över tid, om jag då pratar process, år ett, år två och kanske år tre. Mm. Så är det någonting som vi behöver balansera upp så är det vår offensiv och vår defensiv. Mm. Mm. Så att vi hittar en jämnare ett, ett mer lagom, ursäkta uttrycket, lagom flöde. Mm. Jag tänkte innan den här säsongen och jag, jag tänkte de sista åren att Färjestad kan bli allting mellan sex och tio ungefär för så jämnt har det varit där och så har det varit några lag som har varit framför och ni slutar fyra nu då. Det, du måste, det måste ju ja, det vara, det var överraskande bra tycker jag. Fjärdeplats. Ja, eh, jo men det, det... Absolut kan folk tycka och tänka så. Jag tänker att eh, över en säsong så har du några matcher du, du, du snor, du rycker åt dem. Inte kanske rättvist sportsligt, du har några giveaways. När Om man skulle bortse även från den där balansen så, ja, vi har gett bort säkert, ursäkta men, tio pinnar. Och, mm. Och Då är det någon i Norrland där som blir kvar i Norrland? Ja, definitivt. Mm. Jag tror vi har någon borta i Örebro också som retar den lite grann. Med någon puckstuds i sarg och rätt in framför mål och lite sådana saker. Så att... Om vi tittar på slutspel, Skellefteå. Jag vet, jag intervjuade dig här nere och jag frågade dig om den här linjen med Lindström och, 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 och deras första kedja då, som varit Möller och som det har pratats mycket om här. Och, Ja, du tog kanske inte... Gjorde det ett, skulle du ha matchat hårdare mot dem? Men nu med facit i hand, skulle du ha matchat hårdare mot dem? Vi hade... alltså, Intressant fråga igen. Vi har en plan att vi ska matcha mot just den linjen när vi går in i serien. Och det kanske var... det Jag ska inte säga det största misstaget men det kanske var en, en balans i helheten som vi inte skulle ha tagit i så stort beaktande. Kanske skulle ha varit lite mer... Ja, – Det påverkar inte. lite ert eget? – Jag har inget bra svar egentligen på det. Här, utan Om man tittar på fakta så är det, tar det 15 eller 45 sekunder här innan de är rätt 0 i första matchen. Mm. Uh, så att... Ja, jag, mm, jag vet inte tusan alltså. Vi, vi, vår plan var att matcha hårt mot just den linjen. Men med facit i hand så kanske vi inte skulle ha gjort det. Kände du det redan när Rynos sparkade den där vägbommen här ute? Det var att det här, det här blir tufft, det är ju loket ändå. Ni hade ju faktorer i motorn när det skador och så när ni gick in i det här tuffaste, viktigaste matcherna på året. Då. Jag tycker att vi så vi, vi var så pass breda och starka så att vi, vi står inte egentligen fall med någon individ så. Sen eh, om man eh, zoomar ut det lite grann så fick vi fick lite för tuffa skador i fel tid och för många just på samma sak. Sen alla lag har skador över, över en säsong. Men vi fick ju, Linkan var naturligtvis ett stort avbräck. Det syntes när han kom in mot ja. Vilken vilken, vilket shape han var i. Va? Sebastian mm. benbrott. Linkan likaså var ju ett benbrott. Ryno benbrott. Linkan blir ju att de får mer att tänka på motståndarna också när det är sådana på isen. Ett vapen absolut. Mm. Johan Ivarsson benbrott. Så det var ju det var inga skador som... Alltså det var tuffa skador för oss att få ganska... I en tidpunkt på säsongen där vi ska gå in i någonting väldigt, väldigt viktigt. Så att, men återigen, ingen ursäkt. utan vi vi hade ett lag som har kunnat slaga ut Skellefteå. Vi, var, vi får lära oss av eh, den kvartsfinalserien vi hade. Mm, Färjestad åkte ut i, i fyra kvartsfinaler. Jag, jag intervjuade Stefan Larsson förut jag sa det. Först åkte HV ut i fyra raka kvartsfinaler. sen vann man guld och sen åkte man i play in. Nu har ju ni... Eh, Vad svårt det att ta de här stegen och hänga kvar på den nivån. Det går fort ner och det går fort upp i den här. Eller framförallt fort ner. Ja, eh, ja, och det är väl som egentligen vi pratar på organisationer och, och, och företag här tidigare. att Det tar en himla lång tid att bygga upp någonting. Och det går fort att rasera. Så att, eh, det gäller egentligen att, ta, att, att gno, jobba hårt i vardagen över tid. Så Färjestad ska vara ett lag på överhalvan halvan och ett lag som i sinom tid tar steg också även i ett slutspel. Hur tycker du det har varit det här att taga allting? För du, du har ju tagit i princip 100 procent precis som Leif gjorde före dig också. All press utifrån och allting. Hur, hur har det varit tycker du? Har det, för det, det känns som du har kommit in i det där. Ja, eh, jag vet inte. Det får andra bedöma. Men jag har inte, Alltså där tror jag nog... Jag har väl inte tagit all, all press. Och... Men det mesta har du gjort för TV och så. Ja, men där är det ju... Då har där man... är det är ju kontrakt på det här kanske. Ja, men det, är, ja, det finns ett önskemål där och, och, att, och framförallt från Simor att det ska vara huvudtränande. Och då kanske det var... Alltså den säsongen som har varit har det kanske varit lite extra stor nyfikenhet på just vem jag är som individ. Mm. Men när det gäller presskonferenser och så, där har vi snurrat runt. Mm. Så vi har egentligen gått utifrån vårt... Presskonferensen, den känns som en enkel i jämförelse med den efter en förlust direkt när mikrofonen kommer under och, och de börjar fråga vad, vad är det som har hänt? Eller vad gjorde ni? Ja, jag vet inte, jag har aldrig definierat det, det. om det är lätt eller svårt. Men jag, i vissa presskonferenser jag har sett både, ja, tidigare i livet och så, så kan det väl bara så att någon tränare blir riktigt grillad där. Det, det... Jag tycker det är alldeles för beige, presskonferenserna. Ja, presskonferens, ja. ja det, det kanske är så. Jag vet inte. Jag kommer ihåg när Sylvegård och eh, Wikegård satt och reta kul och när de här på presskonferenser. Här, och det var ju en lite annan stämning då. då. Ja. Men om vi tittar på nästa säsong, några nya tag här nu och eh, Som sagt, ett nytt bygge här. Eh, vad tänker du? Ja, vad tänker jag? Eh, jag tillsammans med Kollegorna. Vi tänker att eh, vi ska ta steg när det gäller fysen. Den fysiska mm. förmågan. Eh, det har vi fått ett kvitto på egentligen när vi startar upp här. Att vi startar från en annan platå. Om vi pratar stegar så har vi tagit något pinnhål. Mm. Någon pinne på stegen. Eh, I spelet så ska vi fortsätta spela en ishockey där vi har pucken och där vi ställer frågor till motståndare. Sen behöver vi addera en jämnhet i vårt spel. Eh, över 60 minuter, över 10 omgångar, mm. över delar av säsongen. Så att, eh, stort, I stort sett så. Sen när vi bryter ner i detalj så är det ju oerhört många små komponenter som, som ska jobbas med och som ska för falla på... Försvarsspelet tänker jag på lite grann också. Då, och, det har ju varit tufft vart vara målaktig i Färjestad emellanåt <laughs> här för att eh, det, det har varit rakt framåt som har gällt i många fall. Och det, det är underbart att se på, på, på läktaren då. Ni, ni, ni går in för att dra mer mål än motståndaren helt enkelt. Ja, eh, det kanske kan se ut så för betraktaren. Men eh, vi har ju naturligtvis ett, ett system hur vi ska bete oss med puck och utan puck. Och vi har ju även ett försvarstänk när vi har pucken. Vart vi helst vill tappa den och bli av med den. Och, ja, när vi inte har den, vart vi ska erövra den. Och, i alla olika delar av banan. Uh, jag tror att det är bra att vi i försvarstänk får, får två nya målvakter. Uh, mm. vi, vi får nollställare där ja, lite grann? vi har uh, dels det i en bakgrund och sen har vi i princip samma backuppsättning. Vi adderar någon ny back, men de flesta backarna är kvar från i fjol. Där minns jag att vi bytte fyra inför säsongen som var. Så vi bytte jag inte halva backsidan. Det tror jag också kan vara en faktor som gör att vi kan jobba vidare, ta ännu mer steg i försvarsarbetet. Sen är det inte bara målvakter och backar utan framförallt forwards ska också vara väldigt delaktiga i försvarsarbetet. Likaså det offensiva spelet. Så det är en helhet och vi behöver ta steg i det och det ska vi se till att göra också. – Några av de här spelarna som jag tänker på Ivarsson, Jan Ivarsson till exempel. Det är det några fler här som du, du tror kommer att... Som, som kommer att ha en uppåtstigande kurva här när det går in i nästa säsong? Ja. Som har fått lite mer tid med sig i Färjestad här nu? Ja, men, den killen du nämner där, Ivarsson, fick en olycklig skada nere i Göteborg där. Så att, det var lite synd att den kom. Jag tycker han visar väldigt bra vad han står för på isen. Han är... Dryga 90 kilo. Ja, jag i... tror ni behöver den där kombon med lite tuffare ja, killar också. Men han är 94-95 kilo och han är 94-95 kilo rörlig också. Och Det tycker jag är väldigt positivt. Eh, väldigt god fysik så att, eh, och även bra med pucken. Theodor Lennström som har dragits med en häfterhängselskada egentligen sedan i oktober-november. Ända fram tills vi slutar säsongen. Tror jag också kan ta steg. Mm. Sen har vi Vikstrand Wikstrand och Virtanen, vet vi vad de går för. Så där gäller det gäller att hålla dem i, i, i form där. så, så. Melart tror jag också kan ta kliv. Kom in lite sent förra året. Jag tror jag. han, han mm. hamnade honom lite. Ja det är möjligt att det gjorde det. Och, men, han vart ju eh, bra sen mot slutet av säsongen. Då spelar han sin bästa hockey. Ja jag är enig med det där. Han spelar I slutspelet var han som allra bäst. Och kan han börja där och då kan det bli än bättre. Mm. Eh, vi sitter där du skulle säga en fjärde plats eh, i serien nästa år, då, då skulle jag känna mig nöjd. Va, va, vad tänker du? Va, vart är målet? Kan du sätta något eh, placeringsmål? Eller, det är naturligtvis så högt som möjligt, men topp sex i alla fall. Eller? Va, ja. Vad tänker ni? Ja, nu har inte vi pratat, alltså, i gruppen, då tänker jag laget internt. Mm. Målsättning. Utan vi har ju en, en, en målsättning som förening, var vi, vart vi ska ta vägen. Och, där, det är inget att hymla om, utan vi, vi vill ta steg. och Sen om vi landar in på en andra plats eller sjätte plats så vi vill vi spela längre fram på våren. Och det, det råder inga tvivel ja, Vi har saknat det några år här nu. För det är ju en härlig puls när det börjar bli fint väder ute och det är fortfarande hockeymatch och så, så rullar det matcher på tv och så är det Växjö så spelar. Och det är en massa andra lagar och så är inte Färjestad med. Jag vet jag satt här en gång på Riverside och gjorde en radioprogram. Och där öppnade dörren dörrar och då kom de med buss nerifrån Luleå. Och de hade åkt hela vägen. Och då, då är det ju liksom de stora matcherna. Ja, det finns ingen annan önskan här heller. utan Det, det sa det tidigare i intervjun här att det, det finns någon match, något, något, något som gnager där. Och det är väl just egentligen där som gnager lite grann. Att vi, vi vill ta steg och vår ambition och strävande är att vi ska spela längre fram nästa år. Semifinal? Ja, varför inte? Det tycker jag, det tycker jag börjar bli dags för. Ja. Den här visionen 2020, den, den finns ju också. Den står fast. Mm. Johan Panderborn, huvudtränare Färjestad BK. Stort tack för att du tog dig tid. Tack själv. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer och Karlstad Racketcenter. Nu är utomhusbanorna öppna.